Ja, det gjorde det. Vad tycker du om banan, börjar vi med? Ja, den är fin. Den brukar ju alltid vara fin här i Karlstad. Taktiken på förhand, var den given? Komma till ledningen och sen se till att ingen kan lura av det den? Ja, det är bra startspår. Hästen är ju snabb, så det var väl inget annat att fundera på. Det var alldeles en fundering på att släppa när Sjönesson ställde frågan? Nej, jag tyckte jag hade bättre häst på förhand. Och sen i sista sväng, hur gick tankarna då? Du såg ut som att du körde lite fler hästar än din egen. Ja, jag sprang på lite onödigt fort första varvet. Man blev väldigt hård i munnen efter körningen på första långsidan. Och så fick Untersteiner luckan, men det var ingenting som du var speciellt orolig över? Ja, det är klart att jag blev orolig i sista hundra, men han höll undan i alla fall. 5, Josef Ace i 3D V75-avdelningen. Dagens största favorit, är det med all rätt? Ja, det är lite orättvist. Hon är i bra form, men hon är, kändes som hon var lite svår i våldstart. Och nu har hon i femte spår idag, det är inte så bra då. Så det är lite galopprisk. Och sen V75-ans sjätte avdelning, nummer 4, Hardsider. En häst som jag har läst någonstans att du är lite optimistisk på. Ja, det är en jättebra häst det, men han mötte några bra, så vi får se. Kanske måste ha lite tur med löpning om man ska räcka. Är det härligt att köra travlopp i strålande sol? Ja, nu har det regnat länge tidigare, så idag var det skönt. Stort grattis till det här och välkommen tillbaka. Tack. Det var alltså Åke Svanstedt, Sveriges för dagen bästa travtränare och har väl givetvis till sig topp 3 bland kuskeliten också. Så att det här är en profil i svensk travsport, helt klart.